Nu är jag väldigt glad och stolt att få lämna över ordet till TCOs ordförande Sture Nord, som har betytt mycket för Vårdförbundet och mig personligen, för vi har haft mycket kontakt under åren. Hjärtligt välkommen Sture, och ja. Kära Stanna-Karin, kära vänner, tack så mycket för möjligheten att få framföra en hälsning till er kongress. Jag måste medge att det känns lite speciellt, både högtidligt och lite vemodigt, eftersom jag gör min näst sista arbetsvecka som TCO-ordförande. Men jag har haft glädjen att möta flera förbundskongresser den här veckan. Journalistförbundets, Farmaciförbundets och nu er. Och på Journalistförbundets kongress så kom jag på att förra gången jag var på Journalistförbundet var på deras stora avtalskonferens i Stenungsund. Ja, där var jag och sa något. Ni vet hur det är. Man håller anförande och sen är det frågestund. Och då reser sig en kvinna där i salen och så säger hon: ja, jag såg i programmet att den där Sture Nord skulle komma. Inte blev jag särskilt imponerad av det. Men nu när jag har lyssnat till det så var det faktiskt riktigt intressant en del av det du sa. Och en trevlig röst har du också. Och något kan jag säga om det, för jag jobbar med radio. Men på det hela taget, du skulle nog göra det bättre i radio. Sen dess har jag alltid haft vackra bilder med mig när jag är ute och talar, av rent mentalhygieniska skäl, så att folk ska få se på något annat trevligt. Nu sitter ni ju runt borden så ni kan titta på varann istället när ni tröttnar. Och sen är det också så att jag ställer inte upp till omval på TCO-kongressen i nästa vecka, så nu vågar jag vara utan bilder. När jag var på er kongress förra gången, förlåt, inte förra gången, utan första gången som nyvald ordförande 1999 i TCO, så talade jag om utbildning. Jag talade om behovet av grundläggande utbildning på en hög nivå, men jag talade också om möjligheten att fylla på med kunskap under yrkeslivets gång. De frågornas betydelse har inte minskat sedan dess. De har växt. Allt fler jobb kräver längre utbildning, och den utvecklingen kommer att fortgå. Livslängden på jobben i många verksamheter blir kortare. Vi behöver fylla på med utbildning för att hänga med i det jobb vi har, för att utvecklas, göra karriär eller göra något helt annat. Det driver vi på ett allmänt plan. Det driver ni, inte minst när det gäller specialistutbildningen. Specialistutbildningen av sjuksköterskor som ni har lyft fram. Det finns brist på det området. Och ett sätt att driva frågan handlar naturligtvis om många aspekter. En av aspekterna är att arbetsgivarna måste erkänna att vårdens utveckling innebär ett ökat behov av specialistutbildade. Det andra handlar om, förstås, att också de som skaffar sig specialistutbildning måste värderas för det, lönemässigt. Det kan inte vara så att en enskild som idag ofta får bekosta den insatsen själv helt och hållet, inte heller ersätts lönemässigt från arbetsgivarna. Det lägger ett orimligt ansvar på den enskilde för att upprätthålla vårdens kvalitet medan arbetsgivarna står vid sidan och tittar på. Det finns bara ett skäl till att det ser ut så här. Det handlar om kön. Alla säger sig vara överens om att högre utbildning ska löna sig. Men samtidigt är Vårdförbundet och tyvärr många andras kvinnligt dominerade yrkesgrupper konsekvent felavlönade.
Detta är det största lönepolitiska problem Sverige har idag. Som ni brukar säga, det här handlar inte om enskildas lönediskriminering. Det handlar om att grupper är strukturellt felavlönade. Att kvinnor har sämre löneutveckling än män med motsvarande utbildning är ingenting mindre än en skandal. Ni har arbetat stenhårt och kommer att arbeta stenhårt för att rätta till detta. Till inspiration för andra. Och det arbetet får inte mattas. Ert arbete med att stärka yrkesidentiteterna är också en fråga förstås om att spela roll i sin yrkesutövning och få förutsättningar för det. Men det handlar också om lön. Att vara barnmorska, biomedicinsk analytiker, sjuksköterska eller röntgensjuksköterska är professioner, ett professionellt arbete. Era professioners kunskapsinnehåll är helt avgörande för att upprätthålla en god folkhälsa. Att gamla kan vara friska och ha ett gott liv så länge som möjligt. Att de som är svårt sjuka kan vara trygga i att få en vård av god kvalitet och kan använda sin egen kraft till att bli friska. Att stärka professionerna är viktigt för oss som medborgare. Men det handlar också förstås om villkoren i jobbet. Där det dagliga fackliga arbetet, som inte är särskilt gloriöst, också är helt avgörande. Se till att det finns vettiga lönekriterier. Se till att det blir lönesamtal som faktiskt är fungerande. Och att hela tiden som blåslampa vara på för att visa värdet av det arbete som utförs. Ni har rätt till lön som de högutbildade, professionella yrkesmänniskor ni är. Men också för det oerhörda ansvar som ligger på var och en av er i er yrkesutövning. När någon råkar göra ett misstag, då uppmärksammas det ansvaret mycket stort. Och det ska uppmärksammas. Men varje dag, varje vecka, när alla gör rätt, då uppmärksammas det inte. Ert arbete handlar faktiskt om liv och död för riktiga människor. I hela vårt liv är vi beroende av era yrkeskunskaper. Och det är obegripligt att det inte ses av de som ytterst har ansvar och kan påverka lönebildningen. Att vi som vänner eller som medborgare ser det, det vet ni. Och det är självklart. Ibland tänker jag att vi känner vår egen historia lite för dåligt. Ta det lugnt. Särskilt ni som känner mig. Det blir ingen lång historielektion. Men jag vill ändå säga det därför att det spelar så stor roll för vilka vi är och vad vi kan åstadkomma. Ibland så är känslan att vi har haft mindre betydelse än vad vi faktiskt har haft. Barnmorskor och sjuksköterskor tillhörde de yrkesgrupper som organiserade sig väldigt tidigt i yrkesorganisationer. Men ganska snart, och bara efter några årtionden, så såg man att yrke, yrkesinnehåll och möjligheter till påverkan också hängde samman med villkoren för och i arbetet. De var med i samverkanssträvanden av olika slag. Och det moderna TCO bildades, som ni vet, 1944. Idén var då. Och den gäller nu också.
och den håller är att vi är starkare tillsammans. Vi består och vi växer i TSO-familjen igen. Det som idag förenar är att våra medlemmar är välutbildade, professionella yrkesutövare. Vi är den största akademikerorganisationen, och det innebär att vara tjänsteman idag, som fortsatt finns i vårt namn, är ju att man har en högre utbildning. Medlemskapen och medlemsgrupperna i TSO och SACO blir allt mer lika varann. Det vi inte så ofta tänker på är att de grupper som finns i SACO och i TSO tillsammans sedan flera år är större än vad LO är. Vi har dessutom en högre organisationsgrad än vad man har bland LO-förbund. Det gör oss världsunika. Och det visar på en attraktionskraft och en förmåga och en relevans hos medlemsförbunden, eftersom människor alldeles frivilligt går med i fackliga organisationer. 3 av 4 och lite till gör det hos oss. Ändå är bilden av facket i så hög grad, säger någon facket eller fackförening, så associeras det till den historiskt så mycket större organisationen. Vi behöver göra något åt det. Vi behöver ta vår rättmätiga plats. Vi behöver inte blygt smyga undan bakom någon annan, utan stå för det som är våra behov, det som är våra medlemmars önskningar och rättmätiga krav. Vi har lärt oss genom vår historia att vi aldrig kan lita till att det är någon annan som ska lösa villkorsfrågorna för våra medlemmar. Det var TSO och ingen annan som drev igenom 1936 års lag om förenings- och förhandlingsrätt i Sverige. Vi kan inte lita på politikens beslut. Vi kan inte lita till arbetsrättsreformer. Vi måste ha rätt att företräda våra medlemmar och genom att träffa avtal binda de villkor som ska gälla genom kollektivavtal. För kom ihåg en sak. Och det vet ni bättre än någon annan. En arbetsgivare har aldrig någonsin betalat mer än det de är tvungna för att få det arbete utfört som de vill ha utfört och den kompetens som är nödvändig för verksamheten. De har aldrig någonsin betalat mer än de är tvungna. Vem ska åstadkomma förändringen? Ingen annan än vi i de fackliga organisationerna kan åstadkomma den förändringen. Genom förhandlingar, genom avtal. Och då blir förhandlingsrätten fullständigt avgörande för oss. Därför är det vi. Det är vi i TCO som snabbare och hårdare än alla andra alltid reagerar på inskränkningar av förhandlingsrätt. Vi har haft regeringar av olika kulörer som har försökt göra inskränkningar för möjligheten, den faktiska möjligheten, att träffa pensionsavtal eller för möjligheten att ta kompletteringar när det gäller sjuklönereglerna. Vi har fått bort alla de dumheterna. Friheten består. Och friheten till förhandlingar och avtal, som är en grundläggande internationell rättighet och en del av de mänskliga rättigheterna, det är inte bara en fråga, tro mig, som gäller i auktoritära regimer långt där borta, i länder i andra utvecklingsfaser än vår, där fackföreningsrörelsen är ung. Hoten finns här. De finns i demokratier som USA. Tänk på det som skedde och sker i Wisconsin i USA precis just nu. Och se det som är den stora utmaningen precis just nu för oss. Nämligen att EU har fått för sig att den finansiella kris som ledde till problem i Grekland, i Irland och i en del andra länder
och som nu på allvar hotar euron, i första hand är löntagarnas fel. Och att man måste ta itu med lönebildningen och rätten att träffa avtal. Vi ska se till att vare sig i de ekonomiska styrlinjerna, eller vad det kan heta på svenska, eller Europluspakten, det ska finnas regler som talar om att vare sig EU eller medlemsstaterna ska in och bestämma lönebildningen. Det har de inte med att göra. Det ska vi se till genom påverkan av vår regering, men också gemensamt i det europeiska fackliga samarbetet i Bryssel. När vi tittar på vilka vi är, vilka vi var och hur vi har kommit hit, så ska vi vara stolta över det som är åstadkommet. Vi ska känna glädjen i att människor intresserar sig för fackliga frågor igen och veta att vi spelar roll och avgör. Ibland är min känsla att det finns medlemmar som är övertygade om att arbetsgivarna, om de bara fick, säkert skulle ge mig bättre betalt. Kom ihåg, ingen arbetsgivare betalar någonsin mer än det man är tvungen att göra för att få arbetet utfört. Det är därför fackföreningar finns och vi betyder. Vi har en hemläxa att göra i våra fackliga organisationer. Anna-Karin var inne på det och pekade på det i sin inledning. Vi måste bli synliga, relevanta och viktiga för unga, välutbildade människor i Sverige idag. I TCO gör vi det gemensamt. I utvecklingsarbetet Facket förändras. Nu. Vi har hållit på i 4 år och vi ska fortsätta. Oförtrutet. Vi arbetar med förnyelse av våra arbetsformer. Ofta, ska sägas, inspirerat av det ni i vårdförbundet gör och har gjort. Med nya vägar för kommunikation. Att öka synligheten för fack. Att visa kollektivavtalens värde. Att praktiskt ge råd och stöd i allt från karriärrådgivning till råd för sommarjobbande. Det är för tidigt att säga vilka resultat vi har fått, men intresset för fackliga organisationer växer. Och det vi måste komma ihåg är att varje generation måste vinnas för den fackliga tanken på sina förutsättningar, utifrån sina villkor. För behoven av fackliga organisationer består. Behoven av fackliga organisationer består. Det vi ägnar oss åt är villkoren för arbetet, för de yrken som våra medlemmar finns i. Har ni någonsin träffat någon som är ointresserad av de frågorna? Har ni träffat någon som är ointresserad av de villkor som gäller i och för det arbete man utför? Jag har inte. Vad det handlar om är att visa att det är det vi åstadkommer förbättringar i. Att i praktiken visa detta, men också att faktiskt tala om det. Arbetet ger resultat. Efter en nedgång, framförallt efter de eländiga förändringarna av a-kassan. Det blev inte så hemskt som vi trodde, för folk är klokare än vad man tror. Ja, åtminstone jag, vars förståndsgåvor är begränsade. När a-kassan blev urusel så var det fler som lämnade a-kassan än facket. Många trodde effekten skulle bli den motsatta, att man nu inte längre hade råd att vara med i sin fackförening. Människor är intresserade. Intresset växer. Vi har bromsat upp och vänt medlemsutvecklingen. Vi behövs också för framtiden. I samband med den här kongressen lämnar många i er förbundsstyrelse och er förbundsledning sina jobb. Hela presidiet, Anna-Karin Eklund, Ingrid Frisk och Lisbeth Löpare Johansson lämnar sina poster.
Jag vill rikta ett varmt tack till er alla. Ingrid, tillsammans med Anna-Karin förstås, har jag lärt känna mycket, men också Lisbeth i TSO-arbetet. Ni har gjort fantastiska insatser där. Jag hoppas att ingen av er tycker illa vara om jag särskilt vänder mig till Anna-Karin som nu lämnar ordförandeposten. Anna-Karin har drivit uppvärderingsfrågorna på ett mycket aktivt och duktigt, framgångsrikt sätt, även om så mycket återstår. Professionsfrågorna, utvecklingsarbetet i förbundet, engagerat och konsekvent. Lett en konflikt mot och inför fullständigt oförstående arbetsgivare. Men visat ett fantastiskt engagemang för de vårdpolitiska frågorna, där ni, precis som Anna-Karin påpekat, har nått stora framgångar. Men engagemang också i de gemensamma frågorna för oss i familjen, som vice ordförande i TCO och inte minst i de internationella frågorna. Anna-Karin, du är en starkt värderingsdriven facklig ledare. Det lyser rätt och rättvisa bakom det du säger och det du gör. Men i allt det arbetet är Anna-Karin en varm, omtänksam person som bryr sig om oss andra och har blivit en nära vän. Tack för allt det du har gjort. Tack för det du betyder för mig och för så många andra. Inte bara som framgångsrik ledare, utan just som vän. Varmt tack, Anna-Karin. Det är skönt för en avgående TCO-ordförande att känna framåtandan i våra förbund, inte minst i vårdförbundet. Ert utvecklingsarbete inspirerar. Ert oförtröttliga slit för rimliga, könsneutrala löner utmanar oss alla andra att driva samma sak. Jag önskar kongressen framgång. Jag önskar den nya ledningen i vårdförbundet framgång och hela vårdförbundet i ert viktiga arbete. Tack för att ni har lyssnat. Tack för mig.